Med hundratusentals följare i sociala medier påverkar de nya opinionsbildarna dagligen samhällsdebatten. De använder sig av starka känslor och satir och skapar på så vis stor uppmärksamhet. Expressen har träffat några av dem som kallar sig aktivister och svishjournalister. I'm right now at an airport flygplats, an en and Det there's en person getting deporteras till Afghanistan. Please don't take my phone, don't touch my phone. And the people here working are trying to take my phone away from me just because Set a person We go is going Set to down. get deported to Set Afghanistan where there's is and he's Set. going to get killed. Måndagen den 23 juli sprids Elen Ersons livesändning på Facebook som en löpeld. För att hindra utvisningen av en afghansk man vägrar hon att sätta sig på sin plats på landvetter. Den känslosamma filmen plockas upp av medier världen över. och utvisningen avbryts. Författaren Jens Ganman har sedan flera år varit uppmärksammad för sitt problematiserande kring Sverigedemokraterna. Bland annat häcklar han den politiska eliten på sin Facebooksida med 24 000 följare. I början av förra året skapade han debatt när han publicerade en påstådd intervju med en anonym journalist från en av Sveriges största dagstidningar. Journalisten menade att svensk media aktivt motarbetar Sverigedemokraterna. Jag tror att Stefan Löfven kommer att sitta kvar som statsminister om Jimmy tillåter det. Myra Åkerman Örman arbetar med anti-SD-sajten Inte rasist men. Sajten har över 200 000 följare på Facebook. De har infiltrerat partiets Facebookgrupper och kommit med flera avslöjanden om interna saker från partiet. Men hon menar att de inte är ute efter att sänka SDs opinionssiffror. Det menar hon inte går utan att politikerna gör sitt jobb. Jag tror att oavsett vilka som på papper vinner det här valet så är Sverige de stora förlorarna.